Nu är det stilla veckan igen. Vi känner igen handlingen, mönstret. Vandringen från palmsöndagens intåg i Jerusalem fram till skärtorsdagens svek, via långfredagens död och mörker fram till påsknattens stilla glädje och påskdagens jubel. Det finns många sätt att förklara eller tolka påskens innebörd. För mig betyder det mest att säga att det finns ingen plats som jag har varit på där Kristus inte har varit. Ingen sorg så djup att Kristus inte känt den. Ingen skam eller skuld så intensivt kännbar att Kristus inte har varit där. Ingen ensamhet så svår att den inte är delad av honom. Kristus går stilla veckan vägen före mig och för mig. Det finns några ord ur begravningsgudstjänsten enligt Svenska kyrkans ordning som i dessa dagar betyder ganska mycket för mig. Det är orden: ge honom för Jesu Kristi skull en glädjerik uppståndelse. För några månader sedan miste jag min far. Jag fick nåden att få sitta vid hans sida när han lämnade detta livet. Jag bad för honom, och när jag hade nått fram till amen så drog han sitt sista andetag. Då var det som att han vågade gå genom den tunna hinnan som skiljer liv från död och gå in i uppståndelsens ljus. Sedan förra påsken så har det också i vår värld skett dramatiska händelser. Jag tänker på alla de människor som är på flykt för sina livs skull. De som kommer till vårt land för att hitta en trygghet här. De som går genom sitt livs död och mörker för att hitta ljuset, tryggheten, livet. Också de skulle jag vilja inkludera i min påskhälsning till alla er i stiftet. Det är min bön, inte bara för dig, inte bara för min far, utan också för alla människor som just nu vandrar genom sin stilla vecka. Att vi alla tillsammans ska få gå genom mörker till ljus, genom död till liv. Gud välsigne din påskvandring.